Jobbar. Ja. Det blev en bra fart i den sågen. Det som jag tyckte bäst om, det är ju att jag får upp effekten i botten på sågen, i bottenvarvet alltså, för att kunna få upp klingans hastighet snabbare. Den sektionen tyckte jag var riktigt, riktigt bra. För att med standardutrustningen på dem så varvar han alldeles för dåligt från början i bottenvarv för att rotera klingan. Sågen i sig blir mera lätthanterlig. Det kändes betydligt mycket smidigare på högvarv och snirkla in bland stammarna och lägga stammarna dit jag ville. Jag har lite vind idag från två olika håll så att det blir lite jolligt fläckvis, men är nöjd. Tvekar lite grann när han ska igång från tomgång till toppvarv. Det tror jag är insuget som börjar bli lite sådär i gummit. Han kändes väldigt slapp. Det kan vara en packbox också, men i övrigt så går han väldigt fint. Lite långsam ner på tomgång. Och det är nog där det. Ljudet. Ja, man hör lite grann av ett så, men det är ingenting som stör på det stora hela. Utan det man märker är körglädjen. Och att allting går så mycket smidigare. Jag behöver aldrig blåhålla gaspedalen, tänkte jag säga, men avtryckan för gasen. Jag behöver aldrig pumpa upp han för att få ett bra varv. Jag behöver bara nätta lite grann så han såg av stammarna. Kan pumpa som jag gör på filmen. Då har jag bibehållit varvet genom hela sågningen. Och behöver aldrig stanna upp, varva, utan då har jag ett konstant varv på klingan hela tiden så att de roterar mycket smidigare. Bränsleförbrukningen, den är, ja, jag kan inte se att det är någon större skillnad. Alltså de tiderna jag har haft här, 1 timme 15 minuter, 1 timme 25 minuter, 1 timme 5 minuter och så vidare. Jag hade 1 timme 15 minuter på sågen idag. Kan jag säga att det ligger inom där. Så att, nej. Jag kör på E10 med Biltemas olja. Och ja, kanske man skulle kunna få ner den i förbrukningen med alkylat, men nej. Det alkylaten kostar idag för mig, nej, det gör jag inte. Hoppas det var ett roligt test. Så hörs vi på återseende någon gång. Tjo mig. Då testar vi då. Nya pipan.
All right.